pengar som vi omsätter på en sån affär. Dolvin 2, det var vår tredje stora havsbaserad vindparksorder som vi fick. Över 7 miljarder kronor, vi bokade den i augusti. Per kommer att prata mer om havsbaserad vindkraft och verksamheten att få ihop det här med våra tyska kollegor, Karlskrona, Ludvika och Västerås. Så jag går inte in på mer detaljer, men ni förstår att det här är en stor affär. Den här affären var ju spännande. Vi fick den 22 december. Du har redan nämnt den. Michel, Per kommer att prata mer om det här. Och det här är väldigt utmanande, men det är inte bara Power Systems, utan det är väldigt stort för Carl-Johans verksamhet i Ludvika och även för våra indiska kollegor när det gäller krafttransformatorer. Det är cirka 3 miljarder kronor krafttransformatorer, så Carl-Johan och teamet ska göra 29 stora krafttransformatorer också. Per kommer komma tillbaka till något i historien. Vi då vänder oss lite mer mot Sverige och en annan highlight vi hade förra året var gruvindustrin. Ni vet att tidigare var det LKAB och Boliden. Nu öppnar det upp nya gruvor, gamla gruvor väcks till liv. Det här är en fantastisk renässans för gruvindustrin, både globalt men även i Sverige. Ett fint kontrakt vi fick var Dannemoragruvan, där vi fick sälja automation-systemet, 800 XA-styrsystemet. Och vi lyckades även få till ett servicekontrakt här med oss. Så att det känns väldigt positivt. Ett litet exempel då för gruvindustrin. Michel har redan nämnt det här med förvärv, att vi gör förvärv på svenska marknaden också. Lorentzen och Wettre är ett anrikt företag, startade 1895. De är experter inom papper och massa när det gäller kvalitetskontroll. Och det blev en fantastisk fit för oss. 1+1 är lika med 3 och so far so good. De gjorde ett bättre kvartal igen, fjärde kvartalet förra året än någonsin förut. Och det här med disciplinerade förvärv är någonting som är väldigt viktigt för ABB. Att vi lyssnar mycket, vi kastar oss inte över de här företagen vi förvärvar, utan vi ser till att integrera det här på ett bra sätt så att det blir bra för aktieägarna och bra för oss. Det här är någonting som vi värmar mycket för, om Anders skulle kunna stå upp och prata ordentligt. Han spelar fiol också, Anders, så det kan han göra nästa år. Men det här med 45% av världens elförbrukning åtgår till elektriska motorer. Och driver man elektriska motorer med frekvensinriktning så kan man spara enormt mycket energi och även bidra till en bättre värld. Det här är ett litet exempel från en vattenavloppsverksamhet i Varberg som har en payback på den här investeringen på ett år. Och vi har otroligt mycket att göra här, Anders, med att revolutionera världen med bra frekvensinriktare och bra motorer. Robotverksamheten är en annan del av Anders verksamhet. Ni vet att vi hade det tufft med robotverksamheten här från Västerås också 2009 när efterfrågan gick ner. Vi kom tillbaka 2010. Vi hade ett rekordår 2011. Vi fortsätter jobba med att bli bättre gentemot våra kunder. Vi har haft 5 veckor på raken nu 2012 där vi har levererat 100% i tid till våra kunder. Någonting som vi jobbar extremt mycket med. Vi har också jobbat med att ta fram nya produkter och lösningar nära våra kunder. Paletteringsrobotar. Vi gör även en slags kantpressningserbjudande som är väldigt unikt då i ny produktionssätt. Så att Anders har ju varit delaktig i det här som global produktchef i det här och Dennis Elfersson har också gjort ett bra jobb med teamet. Så det är riktigt roligt och viktigt för svenska ABB att Robotics är tillbaka. Det här är en annan bit då, det är mycket discrete motion and automation, men vi fick faktiskt en Oscar. Den ser ju inte lika snygg ut som en Oscar i Hollywood, men lik förbaskat är det en Oscar då, inom automation då, för att vi har tagit fram någonting som heter en cyklon-reluktansmotor. Det kan vi prata mer om efteråt, vad det innebär. Men det innebär att effektiviteten ökar och vi kan spara ännu mer energi. Så det är en fantastisk innovation. Det här är någonting som är jätteviktigt, det här med att lyckas sälja mer i Europa och hitta sina vita fält. Och Anders Karlsson och teamet inom lågspänningsprodukter har lyckats växa på en eminent marknad i Turkiet med över 40%. Och det är bara ett litet exempel. Vi ser att vi har väldigt mycket att hämta, inte minst på svenska marknaden men även på europeiska marknaden från svenska ABB. Så det här är någonting som vi jobbar stenhårt med. Det är organiskt att vi ska växa genom disciplinerade förvärv. Vi genom svenska ABB tänker ta vår del av det här genom att göra ett bra jobb med utgångspunkt från våra verksamheter. Och vi vill också fortsätta att supporta våra bröder och systrar i Kina, Indien och så vidare. Det är otroligt viktigt att vi har det mindsetet. Vi har alla röd färg på tröjan, som jag brukar säga. Den här bilden ser hopplös ut, men jag älskar den här bilden. För att tänka att få jobba på ett företag med de här möjligheterna. Den här sammanfattar lite grann vår strategi då. Service har vi som ambition att tredubbla. Det är en fantastisk inställning vi har här. Och sen kul att jobba länge inom service. Vi känner att den här gången har vi jobbat igenom strategin noggrannare än tidigare. Vi anställer mycket folk. Mjukvara har du varit inne på, Michel. Vi har gjort ett antal förvärv. Vi satsar på att bli en spelare inom mjukvara ordentligt. Men sen när man tittar på de här olika områdena, automation, tillverkning.
Det är mycket generell industri, små, medelstora och större företag som behöver robotik, som behöver robotar och PLC-styrning för att kunna öka sin produktivitet och konkurrenskraft. Så Anders och teamet Worldwide kommer jobba mycket med det här och svenska ABB också. Olja, gas, kunderna har mycket pengar. Det här är 4 miljarder dollar verksamhet för ABB. Vi ser att vi kan växa det här mycket. Även från svenska ABB kommer vi vara med både från kraftsidan och processautomation. Gruvsidan kommer jag in på lite mer detaljerat. Här har vi jättemöjligheter inom hela ABB, både kraft och automation. Havsbaserad vindkraft lämnar jag till Per. Utmanande med fantastiska möjligheter. Solkraften, där är vi inte med jättemycket från svensk ABB. Vi är med från lågspänningssidan med komponenser till solkraften. Undervattenskraften är spännande. Det verkar svårt att kombinera vatten och elektricitet, men det är något som ABB ger sig på. Energieffektivitet kommer jag tillbaka till, det är våran paradgren egentligen, att spara energi. Järnväg, där är vi med från svenska ABB från Anders verksamhet med traktionsmotorer. Marina sidan är vi med våra lösningar Shift to Shore, att man kan gå in till hamn med båtar, använda elektricitet istället för att ha dieselmotorerna på. Man spår på miljösidan, och det är otroligt där också. E-mobility, det här med laddning av elbilar, långsam laddning, snabb laddning, ekosystemet kring det hela. Vi är med från svenska ABB där också och jobbar på med det. Högspänd likström är med på den här bilden. Du kommer tillbaka till det, Per. Otroligt intressant område, spännande. Kjell har berört det. Datacenter, det här med datorhallar, kommer jag beröra lite kort. Åsa kommer tillbaka till det. Det investeras väldigt mycket just nu i datorhallar, inte minst i Sverige. Facebook har etablerat sig i Luleå, vi fick en order på 12 miljoner dollar. Det är cirka 90 miljoner kronor. Så det känns otroligt positivt också. Hela elnätsfrågan, lagringsfrågan, det här med energilager, är någonting som är väldigt bra. Där ligger vi helt rätt i tiden. Du kommer beröra lite mer om det här. Och sen sist men inte minst inom byggnadssidan, framförallt lågspänning är med där, men även discrete motion automation. Fantastiska möjligheter för ABB inom byggnadssidan också. Så man kan ju inte annat än säga att det är lite roligare att jobba på det här företaget än att jobba på ett företag som bara ett ben på bordet, eller hur? Är ni med? Ja, ni är aktieägare. Det gäller att ni är med också. Och ni ser att Europa är med på kartan också. Vi har stora möjligheter i Europa också. Vi är stora i Kina med 20 000 anställda. Vi kommer att bli 30 000 anställda i USA. Vi är 8 000 anställda i Indien. Vi är 4 000 anställda i Brasilien, men vi är ännu fler i Europa. Vi tänker inte abdikera från Europa. Vi har mycket att göra på europeiska marknaden. Igen i Tyskland, men även Storbritannien. Mjukstartare, fokus på Turkiet, Polen, Tyskland. Högspänningsbrytare, stor leverans till Ukraina. Förra året visade jag bilder. Andra bilder när det gäller högspänningsbrytare, att vi har lyckats bra i Tyskland och Italien. Styrsystemet 800X satsar vi mycket på brittiska marknaden. Det finns en uppsjö av möjligheter i Europa. Nu går jag över till det här med miljöfrågan, koldioxidutsläppen. Receptet egentligen för att bota det här med koldioxidutsläppen är väldigt mycket energieffektivitet och utbyggnad av förnyelsebar energi. Och det är ju de områden som vi verkar inom väldigt mycket med våra kraft- och automationslösningar. När det gäller energieffektiviteten är vi med nu också tillhandahåller konsulter som kan hjälpa våra kunder med att dechiffrera vad är behovet när det gäller energieffektivitet och hur mycket konsumerar. Sen har vi våra system och produkter och sen har vi våra servicelösningar. Så vi är med från början till slutet med våra kunder när det gäller energieffektivitet. Vi är otroligt glada och tacksamma Michelle att vi har ditt och koncernledningens, hela koncernledningens förtroende med investeringar i Sverige. Per kommer komma tillbaka till det väldigt mycket inom Power Systems. Väldigt mycket när det gäller Power Systems, både Västerås, Ludvika och Karlskrona. Men även inom Power Products då, för att kunna åstadkomma högre spänningar på transformatorer och sånt i testhallar. Vi var uppe idag på morgonen och tittade på Process Automations demohall då för stora styrsystem. Och det görs en hel del inom Discrete Motion and Automation också. Så vi satsar hela tiden i Sverige och det är väldigt viktigt. Men det är viktigt att vi sköter de här investeringarna på ett bra sätt. Gruvnäringen blommar, så vi öppnar upp nytt kontor i Kiruna. Vi återkommer ett servicecenter i Skellefteå, vi anställer 50 personer där. Facebook bygger de här gigantiska serverhallen i Luleå, det händer mycket i Norrland. Hela gruvbranschen är någonting som om jag vore ung idag och började jobba på UB, då skulle jag börja jobba med gruvor. Det brukar jag säga. För det är sådana möjligheter. Det är både automation, det är kraft, det är service, det är gruvspel, det är egentligen hela vår palett. Jag hinner inte gå igenom alla detaljer här, men det är fantastiskt. Och det här är några av de order vi har fått i början av året. Vi fick en till LKAB på processautomation. Vi har fått order till Boliden också.
Northland Resources, ett företag som etablerar sig i norra Norrland, där vi också har fått order. Så vi ser att det kommer på gruvsidan ordentligt även på hemmamarknaden i Sverige. Dannemora fick vi full serviceavtal också. Så ni har förstått att det här med gruvor är viktigt för svenska ABB också. Även kraftsidan fortsätter att utvecklas bra. Per, vi har inte haft någon gigantiskt stor 7 miljarders affär hittills första kvartalet, för de har inte kommit, de är förskjutna. Men vi har lik förbaskat fått ett antal kabelaffärer. Vi har fått en HVDC Light-affär på 600 miljoner till USA. Vi har fått reaktiv effektkompenseringsaffärer i Texas, motsvarande $80 miljoner. Och vi har fått en vindkraftorder till Tyskland med elektroströmsteknik. Så vi har inte blivit lottlösa, men vi har inte fått de där gigantiska orderna. De kommer. Det här med kostnadsbesparingar är extremt viktigt. Nu kommer jag tillbaka till det. Det vi nöter med i detalj hela tiden och involverar alla medarbetare i svenska ABB också, det är det här med kostnadsbesparing. Att vi tar vår del av det hela. Att vi jobbar med leverantörerna och vi jobbar med vårt sätt att jobba egentligen i verksamheten. Och här vill jag stryka under att vi vill verkligen att alla ska vara delaktiga. Vi har verksamhetsutvecklingsgrupper. Vi har 857 verksamhetsutvecklingsgrupper i svenska ABB som är igång med ständiga industriella tillämpningar. Ungefär som man använder en iPhone eller en iPad ute på industrier. Och det här är Process Automation som jobbar med det. Vi jobbar med energilager av olika slag. Vi sålde det första till Folkbygdens Energi utanför Göteborg. Vi jobbar med det här med hela DC-nätet. Hur kan vi åstadkomma det här? Och det kommer Per komma tillbaka till. Carl-Johan och teamet jobbar med att nå högre spänningar på transformatorerna och styrsystem. Biten jobbar vi väldigt mycket med att göra det enklare för operatörerna. Det är några exempel på vad vi jobbar med när det gäller innovation. Med våra duktiga utvecklare inom corporate research även ute på enheterna. Det här är någonting som är otroligt viktigt och Susanne slog an tonen i morse. Vi börjar alla möten med affärsetik och arbetsmiljö, hälsa, säkerhet. Vår arbetsmiljö och hälsoansvarig Lena Westerholm sitter där uppe, kan vinka lite. Vi jobbar enormt mycket med det här. Vi utbildar alla våra människor. Vi jobbar med riskanalyser. Vi är inte riktigt nöjda. Vi vill bli ett ännu säkrare företag, ett ännu hälsosammare företag. Så det här är någonting vi jobbar extremt mycket med. Vi jobbar också väldigt mycket med att ha affärsetik i allt vi gör. Att vi gör rätt när ingen tittar på. Det är otroligt viktigt för oss. Människor på slutet, det är det det handlar om. Att vi skapar ett företag där alla är viktiga. Individen är viktig, gruppen är viktig. Men det görs inte av sig självt. Vi försöker bygga en bra kultur. Själv har jag varit i ABB nu 25 år. Jag blev veteran i år. Jag har faktiskt varit utanför ABB ett tag. Och det var lite nyttigt att vara utanför. För då såg man ju fördelarna med att komma tillbaka. Att alla är värda någonting på ABB. Otroligt viktigt. Vi tränar alla våra chefer nu i svenska ABB. Det var ett tag sedan vi gjorde det sist. Och vi vill träna alla våra medarbetare också. För det är viktigt. Vi jobbar ju i en tuff konkurrensutsatt verksamhet. Så, svenska ABB har en devis att vi vill bli mer globala. Vi vill samarbeta mer globalt. Vi vill jobba ännu mer nära kund. Alla ska ha en relation med kund. Vi vill också att våra människor ska trivas. Att man ska hela tiden lära. Att man ska förbättra. Vi fokuserar mycket på konkurrenskraft, precis som vi gör i ABB i strategin. Vi fokuserar mycket på kunder och vi fokuserar mycket på medarbetare. Och jag hoppas att aktiepriset kommer att gå upp successivt. Jag tycker vi förtjänar det. Tack.